Jag heter Erik Hjalmarsson och jag är född 1983 och jag har nummer 59 på isen och spelar ytterforward. Jag kommer från en litet ställe i Sverige som heter Gislaver. Jag har spelat i många olika klubbar. Jag har varit i Gislaver, Halmstad, Nybro, Stjärnen i Norge. Sen har jag varit i Herlev i Danmark, Coventry i England, Morsin i Frankrike. Sen var jag tillbaka i Sverige och spelade i Tingsryd, Olofström och Asplöven innan. Nu har jag spelat i Herlev igen och så nu kommer jag till Rungstad. Jag har inte varit med i några inga ungdomslandslag och ingen TV-puck, ingenting. Man kan väl säga att jag kom fram lite senare än vad man utvecklades lite senare kanske än vad man brukar göra på ishockeyplanen. Så jag kom upp lite senare i A-laget och till Allsvenskan som det var då. Så inga ungdomslandslag eller någonting. Min största upplevelse med ishockeyn, det är nog att jag har fått resa runt mycket, bo på många olika ställen och träffat många trevliga människor. Mina ambitioner med att komma till Rungstad är att jag tycker det ska bli kul och att det är så många unga spelare som man kan förhoppningsvis hjälpa fram i karriären så gott jag kan lära ut. Och sen hoppas jag givetvis att det går bra för mig på isen också, att det blir många mål och kanske assist och att vi också vinner matcher. Men jag hoppas också att jag kan hjälpa andra yngre spelare och komma fram. Kanske visa lite vad som krävs för att komma framåt i karriären.